Min Gud, jag skapar igen! Rafael! Vad det var stort och vackert. Högt på något sätt. Det betyder luft, det betyder ljus, det betyder glädje. Rafael, titta vad jag har skapat. Hela jorden på en gång. Det kan vara en sovsäck också. God dag, Sven Sidney var namnet. En sån period jag haft, jag är verkligen glad att få komma ut i livet igen. Människor, kött och blod, hud och svett. Jag har inte sett längtande, lustfyllda, nakna kroppar, frustande, friska lemmar, brunstiga, brölande bakar i åratal. Va? Håll om mig! Nej, men Rafael! Ja, vadå? Ni har ju inte ens sett den. Jag måste få känna värme. Vad skönt. Vad fint det känns. Det är bra, Rafael. Då kan vi gå vidare. Jag måste skapa. Nu kommer det. Är det inte fantastiskt? Titta vad jag har fångat! Det här är alltså Rudolf, min assistent. Han ska bli min elev och lära sig skapa. Den är stor men vacker. Jag är nöjd, det måste jag säga. Var ska vi ställa den? Var vill ni ha den? Ni kan ju inte göra så här mot mig! Titta! Det blev ett hål, alldeles tomt. Jag sa, det är en kvinna. Det gör ont i mig. Nu lider jag ju på riktigt. Här kommer det. Det var slarvigt. Det var det jag visste hela tiden. Nu går jag in i en kris. Så jobbar en sann konstnär. Jag föder! Se vad det blev. En säl utan ben. 5 år åt helvete.